Chegou estou for te nie wel er chegou 331 lerne index for arbetare in een big industry is der industry so ser ni tabellen der med hur många procent ökade lönen i genomsnitt för en snickare under perioden 2001 till 2007. Ska vi titta först. 2001 till 2007. Ser ni min triangel där? Vi ska titta på förändringsfaktor nu. Så nya värdet 162. Gammalt värde 134. Så får vi 162 dividerat med 134. Så får jag 1, vad händer? 1,209. Så. Eller 120,9%. Så 120,9 procent. Så det här är med 100%, så får vi 20,9, nästan 21%, har ökat. En snickare tjänade genomsnitt 118 kronor per timme är 2001. Hur mycket tjänade en snickare genomsnitt år 2007? Kan du väl använda. Det finns två sätt att göra. Jag ska göra B här. B. Nytt värde är lika med förändringsfaktor 101,209 multiplicerar med gamla värde. Gamla värde är 118 kronor. Så multiplicerar med 118 från den fick jag. Det ska vara 142,66. 143. Per timme ska det vara. Eller vad ni kan göra är att ni ska räkna 118. Multiplicera med 0,209. Alltså förändringen är 20,9. Så 20,9 i decimal, 209, 0,209, så fick vi 118 multiplicerat med 0,209, så får vi 24,662, eller 66 bara. Struntar vi på nu. Kronor. Så har vi nytt värde. Är lika med 118 och därmed 24,66 kronor då. Så har vi adderat med 118. Så fick vi också 142,66 kronor. Här en bok så har de skrivit den här cirka 21% och den här är cirka 143 kronor. Det är okej. Det är okej. Det är bättre att man kan förenkla den i helt håll då. Men om er lärare är så noga i två decimaler och sådana, så ni måste väl veta från honom.